Välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag ta upp ett ämne som är riktigt viktigt och som många upplever är lite tabubelagt, nämligen prestation, press, stress och psykisk ohälsa. Jag har fått in väldigt många frågor från er på Instagram och jag tänkte svara på dem, men jag tänkte också ge några tips och erfarenheter utifrån mitt perspektiv. Men först tänkte jag gå in här och göra en poddintervju med Prestationspodden och därefter så tar vi Q&A från er. Häng med! Ja, men här står jag och Caroline och hon håller ju i Prestationspodden och vi har precis spelat in ett riktigt bra avsnitt, så tusen tack för det. Tack snälla, välkommen igen. Vi har ju mer att prata om. Ja, men vi skulle kunna hålla på hur länge som helst. Men nu ska jag iväg och så ska jag svara på era frågor på just det här temat, så att häng med här. Den var välgjord den här, den bara faller sönder. Men idag så tänkte jag då ta upp lite om prestation och stress och de krav man kan känna. Och jag ska säga att det har inte alltid varit enkelt för mig att prata om det här. Det har varit tabubelagt att känna stressen, att prata om psykisk ohälsa, trots att det borde vara något helt naturligt, för det kan ju drabba oss alla. Eller rättare sagt, det drabbar ju faktiskt oss alla. Det som jag tycker är viktigt, det är att man både ska våga prata om att ställa krav, att sätta målsättning, att prestera och vara nöjd, applådera sig själv och fira framgångar. Men att man också är vaksam så att man mår bra som människa samtidigt. Så det tänkte jag prata lite om idag och svara på era frågor. Jag har fått en fråga här. Hur kan man sänka sina krav på att prestera på topp hela tiden? Det där är ju jättesvårt. Ingen människa kan ju gå runt och prestera 110% jämnt hela livet. Och det är ju så att alla människor är med om svackor, för det första. Och sen så tror jag att det är viktigt att tänka på att prioritera. Vissa saker ska man göra top notch. Och vissa saker är good enough. Till exempel i mitt jobb så finns det ju vissa tal och vissa intervjuer som jag verkligen måste sätta. Sen är det en del möten som jag har där jag mer kan gå in i lyssnarläge, eller vissa tal som jag håller, som jag har hållit 100 sådana tal. Jag måste göra tillräckligt bra för att visa engagemang som jag har och att kunna svara på frågor, men man kan inte leverera 110% jämnt. Så prioritera, sortera, top notch, good enough. Det är viktigt. Den andra frågan handlar om ett begrepp som jag har jättesvårt att hantera, nämligen begreppet duktig flicka. I början av min karriär när jag var minister och partiledare, satt i alliansregeringen, och så var det en statsvetare som kommenterade våra betyg. Och jag gick ut gymnasiet med full pott i alla ämnen. Och då sa den här statsvetaren att ja, man kan ju undra om hon har gjort någonting annat i livet än att ha näsan i böckerna. Ungefär så. Alltså väldigt negativt om min prestation. Och sen om Anders Borg, som jag visserligen högaktar, men jag tar bara upp det som ett exempel. Han fick en etta i matte på gymnasiet och han fick då omdömet att det var något positivt. Att han har liksom trots sin etta i matte lyckats prestera och vara landets finansminister. Och då tycker jag det blir lite märkligt att man inte värderar prestation genom livet på ett mer positivt sätt. Man ska ju istället lyfta oss båda. Jag tycker det är så himla bra när ni ställer frågor, för att jag hinner inte svara på alla under den här vloggen, men jag själv får ju massa tips och inspiration av de frågor som ni ställer, för det får ju mig att fundera vidare både på mig själv och mitt eget ledarskap, men jag får också många bra tips från er, vill jag säga. Vad vill ni göra för att stärka psykisk ohälsa bland unga? Ja, så här är det ju, att under de senaste åren så har ju den psykiska ohälsan ökat bland unga, framförallt unga kvinnor. Och det är ju då framförallt stress som vi kan se ökar. Självskadebeteende, mobbing, känslan av att inte räcka till. Det är helt ofattbart att så många unga mår så dåligt. Och här är det ju viktigt att möta upp tidigt. Vi måste ju dels se till att korta köerna till BUP, till barn- och ungdomspsykiatrin. Men redan där har det ju gått för långt. För söker man till BUP så är det ju specialist man söker. Jag och Centerpartiet, vi vill ju fånga upp unga människor som mår dåligt mycket tidigare. Bland annat vill vi förstärka elevhälsan, det vill säga ja, de man möter inom skolans värld. Inte bara med kuratorer utan också med till exempel samtalsstöd med personer med beteende, vetenskaplig inriktning, som kan vara just en väldigt viktig part att gå till för att prata.
Sen är det ju så att på många håll i landet så finns inte ungdomsmottagningar i så stor utsträckning. Där vill vi ha mobila ungdomsmottagningar, bussar helt enkelt, som kan komma ut till förortens skola eller ut i glesbygd, så att hjälpen och stödet kommer närmare. Sen tror jag att vi måste jobba mycket med digitala lösningar. När jag har behövt söka hjälp, för det har jag behövt under min tid, så har jag ofta känt en tröskel. Är jag tillräckligt dålig eller är jag tillräckligt sjuk för att söka kontakt? Alltså man lägger väldigt mycket skuld och skam på sig själv. Men jag tror att sänker man den tröskeln för att be om hjälp, så kommer fler också att be om hjälp mycket tidigare. Har du något favoritledord som du lever efter? Ja, men jag har jättemånga. Jag är liksom en person som älskar såna här härliga citat. Jag har många uppsatta hemma i vardagsrummet, inramade för att jag ska bli lite peppad. Ett motto som har följt mig under hela min politiska karriär, det är faktiskt: ingenting är omöjligt. En del saker tar bara lite längre tid. Och jag tycker det är så himla bra, för dels så handlar det om att ingenting är omöjligt. Så är det ju. För med rätt inställning och rätt ambition och rätt stöd så kan man nå dit man vill. Men en del saker tar lite längre tid. Det vill säga man måste ha lite tålamod emellanåt och inte se den första misslyckandet som definitivt, utan bara som en liten bumpy way för att nå sitt mål. Här får jag en fråga om karriärtips, om jag har några karriärtips. Jag tycker att det viktigaste för mig har varit att skriva ner sina målsättningar. Både långsiktiga mål och kortsiktiga mål. Och sedan ha avstämning mot dem. Alltså en viktig del i mitt ledarskap handlar om att mår man bra som person så gör man bra på jobbet. Och därför har träning och återhämtning varit jätteviktigt för mig, för att också kunna prestera bra i karriären. Och ett fjärde tips handlar om att göra varandra bättre. Att vara frikostig, att lyfta andra. Jag tror jättemycket på det, framförallt som kvinnor. Män har ju lyft varandra i alla tider. Och vi som kvinnor måste bli så mycket bättre, både på att lyfta fram oss själva, men också lyfta fram andra. Att nätverka, inspireras av varandra, snarare än att jämföras och jobba med det liksom destruktiva. Lyft varandra, tycker jag är en viktig del. Då kan du också bli lyft av någon annan. Hur påverkar det dig med allt näthat? Jag tycker att det samtalsklimat som finns nu är osunt. Alltså i flera år så har ju jag fått höra personer som vill hänga mig, som vill avrätta mig, att jag är en landsförrädare, att jag ska hängas i lyktstolpar. Saker som de tycker att invandrare ska göra med mina barn. Alltså helt förjävliga saker. Det gör mig fly förbannad. Vissa personer blir ju ledsna och kanske tar åt sig, och det är ju inte konstigt. För att det är ju sådana vedervärdigheter som skrivs på sociala medier. Men jag, på något sätt, jag blir... Dels är jag så luttrad, så att jag skiljer på det där ibland. Alltså jag tar åt mig till en viss gräns och kan lättare, nu när jag har varit partiledare så länge, slå ifrån mig sådana här saker. Men det finns ju saker som kryper under skinnet på en. Framförallt när det rör ens privatliv och ens familj. Jag tycker att vi har ett gemensamt ansvar att sansa tonen. För den absolut största majoriteten i samhället är ju vettiga människor med sunt förnuft. Som har en god ton. Som tycker om att ha debatt och kritisera. Men som vet var gränsen dras. Och den här tysta majoriteten som finns, som är vettiga. Ni måste kliva fram. Ni måste markera att nej, men nu är det nog. För annars så tar ju de här trollen över och förpestar samtalsklimatet. Och det är därför jag är aktiv på sociala medier. Jag har funderat många gånger, ska jag verkligen ha kvar mitt Twitterkonto? För det är så mycket kloakhål ibland. Alltså det är så mycket skit som skrivs. Och jag har landat varje gång, det är klart jag ska vara kvar. Vi måste vara många röster som hörs. Som får ut ett positivt budskap. Som får ut vettiga värderingar, som står upp för sans och balans alldeles oavsett vilket parti det är. Kan du känna dig otillräcklig som mamma, och hur hanterar du det i så fall? Ja, det här är en av de jobbigaste känslorna, ska jag säga, den här otillräckligheten. Och jag kan nog känna den lite hela tiden. Det vill säga den här känslan av att man både är otillräcklig på jobbet,
att man skulle hela tiden kunna göra mer, men också i sin mammaroll. Skulle kunna läsa en saga till, man skulle kunna vara än mer med sina barn. Det var en som sa det till mig någon gång, att du är ju den bästa mamman till dina barn. Och jag tycker det är en så bra grej att ha med sig. Alla gör ju så gott vi kan. Och vi älskar ju våra barn och vill vara med dem så mycket som möjligt. Och sen är det ju andra faktorer som avgör hur mycket den tiden är. Jag har fått en fråga här om jag har varit utbränd någon gång. Nej, det har jag inte. Jag har inte fått den diagnosen, jag har heller inte varit sjukskriven för det. Men jag har fått riktigt rejäla varningsklockor. Och utspritt över de 15 år kan man säga som jag har varit i det politiska livet. Jag har inte vågat prata om de här sakerna innan. Det var de senaste åren som jag har pratat mer och berättat. Men i början av min karriär så tycker man att det är lite tabubelagt. Man vill inte prata, man ser det som en svaghet. Man är rädd för att andra ska se en som svag. Trots att den här erfarenheten av att ha lärt känna sig själv och att få testa på vad gränserna är faktiskt kan vara en väldigt viktig styrka framåt. För det är så jag väljer att se på det. Att man vet var gränserna går nu. Jag har både svimmat och levt ganska många veckor väldigt yr. Sett fel och gått in i väggar istället för att gå vid sidan om där dörröppningen var. Jag har haft svårt att sova. Jag har haft panikångest. Haft svårt att andas. Jag har haft många sådana väldigt tydliga symptom. Det var länge sedan nu, men utspritt då över ett antal år. Och har hanterat det. Men jag tror att det är viktigt att många som lyssnar också känner att det inte är vanligt. Det är allt för vanligt skulle jag vilja säga. Det är viktigt att vi pratar om det så att man snabbt söker hjälp. Jag tänker det är dags för lite kaffe nu. Ska jag fixa och jag ska äta tårta. Marsipantårta som vi säger i Småland. Måste se om vi har någon tårtspad här på kontoret. Jag är partiledare för Fika-partiet. Det är rätt stavat dessutom. Ja, men första torsdagen i mars, det är något speciellt för smålänningar. Jag har nu gjort lite sociala mediefilmer. Jag brukar alltid varje år spela in en film. Förra året var jag dessutom med i en rapplåt. God morgon, det här var PK:t den första torsdagen i mars. Och smålänningarna har fortfarande inte lärt sig att tala rent. Vi har med oss Annie Lööf på telefon. Orkar inte höra på ert prat. Men ni vill ändra på våra småländska citat. Hur gör du för att känna att en prestation är tillräckligt bra när man inte är helt nöjd? Ni vet, i mitt jobb så blir jag blir ju utvärderad offentligt hela tiden. Så ibland kan jag gå in och göra en debatt och vara riktigt nöjd. Och sen efteråt så när man läser en del kommentarer och kritik så är det helt annat. Då är det ju viktigt att landa i att vara nöjd med sin egen prestation, alldeles oavsett vad någon annan tycker. Men det kan ofta också vara tvärtom, för man är ju sin egen värsta kritiker ibland. Så kan man känna att man har gjort något och så är man inte alls nöjd. Och sen alla andra som tittar på det tycker att det är väldigt bra. Och då gäller det ju att ta åt sig av berömmet där. Man kan ju bara göra sitt bästa. Det är viktigt att ta med sig det alldeles oavsett om det är idrott eller på jobbet eller i skolan. Att känna att man gör sitt bästa givet de förutsättningar. Har man sovit en dålig natt, ja men då är det svårt att göra bra dagen efter. Då har man med sig det in och så får man använda de förutsättningarna som finns. Eller har man mått dåligt en längre tid, ja då finns det en anledning till varför det kanske inte går så bra på provet eller på jobbet. Hur tänkte du med prestation och ditt upplägg när du studerade juridik? Men jag kom ju från gymnasietiden med väldigt höga betyg. Och sen när jag kom till juristlinjen så var ju alla högpresterande människor. Det var ju en ganska stor krock då. Det är ju en ganska osund miljö där. Där många till och med river ut sidor från böcker i biblioteket. Där man förstör varandras anteckningar. Så helt sjuka saker som ägde rum. Jag ställde mig bredvid det. Jag och mina vänner, vi hjälpte varandra, motiverade varandra, spårade varandra. Och jag sänkte också mina krav där. För att under tiden jag pluggade juridik så var jag vice ordförande i vårt ungdomsförbund. Så jag reste rätt mycket i landet politiskt under den tiden. Och kände att jag behöver alltså inte få MVG eller högsta betyg i allt. Men jag ska vara tillräckligt bra så att jag sedan kan avancera vidare och jobba som jurist. Och det där var en omställning för mig och väldigt nyttig sådan. Att vara bra men good enough. Där omvärderade jag lite av
det jag tidigare hade gjort och satte en mer rimlig börda för att kunna hantera den press och stress som det faktiskt är att vara juriststudent. Har du alltid haft hög självkänsla eller är det något som du har fått utveckla? Jag tycker det är viktigt att jag har skillnad på självkänsla och självförtroende. Jag tror att jag alltid har haft hög självkänsla, för det är någonting som mina föräldrar har lärt mig. Att ha trygghet, att vara trygg i sig själv. Ha liksom en positiv grundkänsla om sitt eget värde och sitt eget välmående. Men sen så har ju mitt självförtroende pendlat ordentligt. Och det är ju någonting som man hela tiden måste jobba med, att ha ett bra självförtroende. Men det viktigaste tycker jag ändå i livet är att ha en bra självkänsla. För med det kommer man långt. Självförtroende kan gå och komma. Komma i toppar och ner i dalar. Men självkänslan som är med, då lär man sig hantera de där dalgångarna. Och det är det som är viktigt. Hur tänker du och din man för att få livspusslet att gå ihop? Några tips? Ja, men för det första vill jag säga att det går inte ihop alla gånger. Det är väldigt viktigt att ha med sig det, för ibland så tror man ju att jag är någon sorts supermänniska som bara maxpresterar på jobbet, jag syns överallt, jag sköter sociala medier och dessutom har jag två små gulliga barn som är perfekta och som aldrig skriker och sover hela nätter. Så är det inte. Men vi har sedan länge haft en digital kalender där vi sätter ett grundschema med hämta och lämna på förskolan, ungefär 50-50. Jag är så tacksam att jag har en man som är jämställd och som ser det som en självklarhet att vi ska dela saker. Så han tar ansvar för att handla maten och han lagar nästan all mat. Och jag har ansvar för att se till så att barnen har kläder när de behöver det, tvätta och fixa allt detta. Vi har städhjälp varannan vecka. Det har varit en jätteviktig del i att minska liksom, de här små konflikterna man kan få hemma, för man har oftast olika nivåer på när saker och ting är städat. Min man skulle kunna gå med 1 centimeter damm över hela huset. Och jag är väldigt pedant av mig. Att vi köper den tjänsten har underlättat för vårt gemensamma liv. Vissa tider i livet som jag nu lever, det är jobb, småbarn, vardag. Andra tider när barnen har blivit större eller innan barnen kom, då hade man också ett väldigt stort och rikt socialt liv. Men vissa saker får man dra ner på när annat måste ta mer tid. Då tycker jag det är enklast att få ihop det här. Ja, har du egna erfarenheter av stress, av press, av prestation, ledarskap, skriv gärna här nedan för kommentatorsfältet så får fler ta del av det. Och kom ihåg det att vi gör varandra bättre. Lyft varandra, sätt målsättningar, lagom sådana och se till att säga ifrån. Och med det, gilla, tryck på prenumerera och så hörs vi om några veckor igen. Hej då!